Hej, välkommen till lösningsförslag på högskoleprovet 2010. Vårterminen, nockdelen. Och vi ska fortsätta från uppgift 13 till och med 18. Okej. Fem uppgifter. Okej, vi har 12 här. Vi har nummer 13. Vad ska vi finna här? I ett höglys finns alla fönster en belysning. Julbelysning. I form av antigen och eller. Det vill säga vi har den och den. Halten av fönster är jul. Halten är jul. Tänt. Okej, hur många adventsstjärnor är tända. Det vill säga vad vi har. Vi kan göra en här. Vi kan kalla den som stjärnor. För det begynner adventsstjärna. Adventsljusstake. Man blandar advent med varandra. Därför jag kallar den stjärna. Och in i den vi har någon delar som är tänt. Okej, dessa då som är tänt. Okej. Okay. Total, vi kan kalla den hela som S. Och vad vi har. Den andra fönster är ljus. Stake. In i den också vi har någon som är tänt. Vi kallar den som ljus. Stake, tänt. Okej. Okay. Det kallar vi som el. Och den ser halvparten av dem som är tända. Så vis bägge två, vis S plus L är 2N. Det betyder de som är tända. Det ska vara enda. Okej, okay, vad ska vi finna? Vi ska finna stjärnor tända. Det vill säga vi ska finna den. Nice. Först det finns totalt 180 fönster och det finns advent i form av somje. Så total S den på den som 2 N är lik 180. When you want to get off the darkest ground, but gravity pulls you straight down. Earth from a bird's eye view. You should grow feathers and see this too. When you want to get okej, okay, vad vi har här, vi har en linje ekvation, okej, okay, vi har den här linjen, och så den här linjen. Kör varandra i punkten P, de båda linjerna är vinkelrätta mot varandra, det vill säga den, okej, okay, good. Vilka är koordinater på P? Okej, okay, vi har den som vi kallar den som, visst den som UN, U2, så låt oss se, den är U1 och den är U2. De ska skära varandra och det är rätt vinklade. Va? Det betyder detta område 90 grader. Därför vi får den här linjen. När du har den här linjen, det betyder de skär varandra med 90 grader. Men viktigaste för oss, det är P-punkten där här. Det är punkten som gäller för bägge linjer. Det vill säga du kan bruka samma linje på bägge linjer. Då. Du får samma resultat. För det du har här, PX, PU.
Det gäller för bägge linjer. Vi ska finna den. Okej, okay, good. Först är norr. Men för vi begynner där, vi kan bara sätta vad vi finner. För exempel, hvis vi har denne, hvis vi sätter på den punkten på den linjen, vi ska få PU. Hvis vi sätter här, vi ska få PU igen. Det vill säga, vad får vi det här? PU är lik, hvis jag sätter på den första, K1 gånger PX. Okej, okay, plus 5. Och den ska vara lik för det är samma linje för bägge två. Den ska vara K2 gånger PX minus 7. Okej. Okay. Okej, okay, från här. Den är lik U då. Tränger inte skriva den. Så från här. Hvis vi bara tar de to da, hva skjer? K1 px minus, nei, plus 5, K2 px, så. Px på samme sted. Hva blir det da? K1 px minus K2 px. Ok, den kommer hit som minus, det blir minus 12 da. Hvis du tar px, felles parentes, k1 minus k2, du får den, ikke sant? Når vi kommer til n, hva skjer? K1 er lik 2, det betyr den er 2. Fra her, vi bruker denne formulen, ok, den er gitt. Så hvis den er 2, k2 blir minus en del på 2 da. Ok. Så det betyr du vet den. Du vet den. Da kan du finne px. For her du kan finne px. Ingen problem. Ok. Når du vet px. Du kan komme hit. Ok. Du kan komme hit. Du allerede vet den er lik 2. Den du vet den. Så du kan finne pu. Ok. Det betyr den finner punktet da. Jag ska inte gå och göra den mistetid, men det kan göra det själv. Okej. Okay. Hvis vi går till nummer 2, akkurat samma ting då. Denne gången, de har gitt denne. Okej. Okay. Du har den fra här, du finner samma liggning. Du finner K2, okej. Okay. Och du vet, det vill säga du kommer hit nu, den är gitt. Du finner den automatiskt, du finner den och sätter på den. När du vet px, du kommer hit, okej? Okay? Denna gången du kommer hit för den k är hit. Du har funnit den, då kan du finna p den. Så du finner punkten, den också löser svaret d. Okej, okay? Nästa please. Vad vi har två olika stora glasbehållare är formade av kuber. Okej, okay? Hur många gånger större volym har den större behållaren än den mindre? Vad kan vi göra då? Vi har en kub. Okej. Okay. Vi kan kalla den sån. Okej, okay, den är sån. Så hvis vi kallar den A, volym blir A kub. Okej. Okay. Och hvis vi har en annan volym, lite större. Okej. Okay. Den sista var inte bra, jag ska pröva göra den penare. Oj, så pena. Okej, okay. Den också. Okej. Okay. Så den B, volym här. Vi kan få volym A, volym B, B kub. Vad ska vi finna? Hur många större? Det vill säga den större som är volymen den, inte sant? K gånger större den. Okej, okay, vi ska finna K då. Good.
Begynner. Den större behållaren rummer så många decimeter kub. Okej, Micke blir rädd av denna. Så visst den är liten, du bara fortsätter med den. Du tränger inte upp. Du har ingen andra ikisan som ser centimeter kub eller meter kub. Så, men där jag vet, den är en meter är 10 decimeter. Vi tränger inte vite den på detta spörsmålet. Bara inte bli rätt när du ser på den. För vi är vant till liter kub och sån eller meter kub. Anyway, vad säger den större behållaren? Det betyder volym. Volym B, större behållaren är rummer av den. Det vill säga, det ska vara volym A plus som ger den. Okej? Okay? I form av den. Men här vi har en likning. To ukjente då. Det betyder vi kan inte lösa det. Vi får många olika variationer här. Den löser inte. Vad med to? Den mindre behållaren har haft en så stor basyta som den större. Okej, basyta, dimen är denna. Okej, den är basyta. För den första, vi kan bruka andra färger för den andra. Okej. Så det betyder den basyta är vad är den då? Den är A gånger A, det vill säga så. Den är B gånger B, det betyder den. Så ser den mindre behållaren har halften så stor. Basyta. Det betyder A kvadrat ska vara halvparten av den större. Okej. Fra her hva får vi da? 2a i han. Og fra her hva får vi? Det blir det blir a her og 2 her, ikke sant? Yes. Eller kanskje dere ikke er vant til å se denne her skrevet formen som dere er vant til denne. Ok. Så fra her, hva kan vi gjøre da? Vi kan komme til denne her. B-kub. Denne B-kub, ikke sant? Det skal være K ganger A-kub. Hva blir den da? Det blir 8 A-kub. K A-kub. A-kub bye-bye, så du får K 8 ganger større. Så det betyr den løser. Svaret er B. Neste, please. Ok, hva vi har her? År 1992 var i ordinære pris for en bussreise 3 kroner høyere enn man betalte med reise med rabatt. Ok, hvor mye kostet den bussreise med rabattkortet? Det vil si vi har 90-92, ok? Vi har ordinær pris, og så rabattpris. Hva står den? Ordinær pris var 3 kroner høyere enn rabatt. Vi skal finne rabatt. Hvis vi kaller den rabattet x, ordinær skal bli x pluss 3, ok? Alright, let us start. Første. Från 1992 till 2007 ökade ordinära pris med, det står här med så mycket procent. Den är väldigt. Till, visst den är till, det blir annorlunda. Visst det blir med, det blir annorlunda. Det må vara försiktigt. Okej? Okay? Viktigt. Du må veta skillnaden mellan till och med. Okej? Okay? Det är inte till här. Okej, okay. Ordinär pris ökade. Det vill säga vi har nu året 2007 då. Ordinär pris ska öka 150% och 2007 var ordinär pris därmed blir okej. Okay.
Så efter den öppningen du ska få den. Det betyder vi har den ordinär pris, ikke sant? I tillägg den ska öka 150%. Det betyder 150 gånger. Nej, del på 100. Av den. Den är 150% ökning då. Däremot inte glömmer den original biten som vi har framför. Om du glömmer den då du gör fel. Okej? Så den ska tillsvara 30 kronor. Den är en likning, en ursäl, man kan lösa den. Okej? Den löser. Vi kan lösa med en gång då för att kanske checka. Vad sker? Vi har x plus 3 och den är 1,5x plus 1,5 gånger 3, 4,5. Vad är det väl? Ja, det blir 4,5 kronor. Det ska tillsvara 30 då. Vad blir den för x? 5,2x plus, vad blir den, 7,5, det betyder 15 del på 2 då. Det ska vara 30, för här vi får 5x plus 15, det blir 60, och 5x blir 45. X blir 9 kronor. 9 kronor, ja. Så vi har funnit den. Vi missade tid, men det går grejt. För vi kan då också jämföra vår svar med den nummer 2. Om vi har gjort riktigt eller inte. När vi löser den som första del löser. Det är platsen vi brukar för bägge 2, inte sant? Men nu jag kan bruka för 2. För jag vet att vi ska inte ha C eller D. Nej, C eller E. Så jag kan bruka detta platsen nu. Okej, år 1992 kostade 3 bussresor till ordinarie pris lika mycket som 4 bussresor med rabatt. Okej, 3 ordinarie ska vara lik 4 rabatt. Okej, det är enkel lösning, den löser med en gång. Det ser en likning är okänd. Vad blir den? 3x plus 9. 4x, så det får vi x, den är 9 också, det betyder vi har rört, löst riktigt bra. Så svaret blir bägge två löser det då. Nice, vi går till nästa spörsmål. Okej, vi har en låda innehåller 61 var, enfärgade biljetter som antingen röda, blå eller vita. Hur många? Så det betyder vi har röda plus blå plus vita ska vara 60. Och vad ska vi finna? Vi ska finna blå. Okej. Okay. Först det. Om alla röda biljetter skulle bytas ut med blå biljetter så skulle det finnas dubbelt så många blå biljetter som vita. Det vill säga röda. Röda ska försvinna, det ska överföras till blå. Vi hade blå, inte sant? Nya blå, det blir nya. Vi hade blå, nu vi kommer den röda. Visst du skriver som blå plus blå, då, det är du antar det är lika, då kan du göra fel. Lika gör sånt, okej? Okay? Okej, vad vi får vi då? Det blir så mycket. Och efterpå den ska vara lik dubbelt så många biljetter som vita. Det blir den. Det vill säga vi har nya plus vita. Okej. Det ska vara 60. Den vi kan nog skriva som två vita. 60. För här vi får vita 20 stycken, okej? Det betyder den nya blå är 40 stycken och den innehåller röda plus blåda. Okej, vi vet inte om det är lika eller inte. Så du kan ha för exempel 20 plus 20, det blir 40, inte sant? Du kan ha
1921 ne bile 40 monga monga feşeli vikani kellose de den löseri ke visto antar diye som den ne da daha da antar otomatik diye like şüye şüye so de bile problem vame begetu da ne number 2 om alle vita bilette skulle bytas ut mot blå so de betyr vita ska försvinna no her vi ska också igen nu ha blå nyöda. Men kanske jag kallar den utun A då, för det de är inte samma. Okay? Deneme A, deneme utun A. Och då får vi blå denna gången plus vita. Okay? Vad sker då? Så skulle det finnas tre gånger så många blå av röda. Det betyder tre röda. Så från här, vad vi får vi då? Vi får akkurat samma ting här faktiskt. Det är nu plus röda, inte sant? Det ska vara 60. Den är lik tre röda, så en röda till 60. Det blir en röda. 40, 15. 60 del på 4, det blir 15 stycken. Okej? Okay? Men vi ska finna blå då. Blå, vore blå? Blå in i den. Blå plus vita då. Okej, okay, vi vet inte vita. Det vi vet, det är bara blå. För den, den är lik blå, inte sant? Den är blå. 3, så det blir 45. Den är lik 45, men vi vet inte blå och vita. Akkurat samma här, du kan få många olika kombinationer. Den löser inte heller. Så hvis vi kommer till bägge två. Och jag brukar detta område, inte sant? Så vad vi har då? Vi vet vita 20. Vi vet röda. Vi har funnit röda, vi har funnit vita, våra vita här. Okej? Okay. 15. Vi vet också att alla ska vara, summen ska vara 60. Så där man kan lösa det. Så det blir 15 blå, 20, 60. Så för det här vi får blå, vad är det? 35, är det 25? Eller? Ja, 45, 50, 60, ja. Så den löser. Svaret är C. Nice. Next question. Sista questions. Här vi har index. Index. Den är förskilliga, lite förskilliga typer index. Indexproblemer. Du ska inte tänka så mycket. Det enaste du ska göra. Börja med se på hur många förskilliga alder år du har. För du läser spörsmålet bara gör det. Inga problem. Se på alternativer också. Den och så den. Har vi andra? Nej. Okej. Okay. Index för detta året. Detta rad vi brukar som index. Den är som kronor. Okej. Okay? Så första rad. Index var 100 i. Jag brukar i slikat. Jag inte blandar med kronor. Så i ska försvinna till slut. Vad kostade varen? Den. Okej. Okay. Här. Den är X. Vi ska finna X. Okej. Okay. 2005. Vad kostade. Vad kostade den? Okej. Okay. Vi börjar. Number one. År 2004 var. Var varens prisindex. 4 prisindex var så mycket, inte sant? Och varen kostade 13 kronor mindre än 2005. Så det betyder att den var x minus 13 här. Okej. Okay. Det viktigaste här nu, du ska tänka att den är framdeles okänd för oss, inte sant? Den är okänd. Du ska ha en kombination som du har bara maximum en okänd. För exempel, hvis du tänker på denna möjlighet. Den är känd,
Den är ökänt, du kan inte lösa den. Det går inte. Du har två ökänt, det går inte. Visst vi brukar andra färgen och kanske. Visst vi brukar denna färgen och ser på denna möjlighet. Okej. Okay. Kan vi lösa den? Den är känt, ökänt, ökänt, ökänt. Tre ökänt, du kan inte lösa den heller. Och vi kan också se på den andra möjlighet, för exempel denna. Se på den och den. Okej, okay, samtidigt. Den är känt, tre ökänt, oh my god, den löser inte heller. Den löser inte det, det betyder den första löser inte. Man kan inte finna det. Serdere yarıyor, ingen regning. De kort väg. Okej. Okay. Vad med nummer två? Här år 2005 hade varens prisindex ökme så mycket. Okej, ökme. Serdere vi har igen med då. Bara försiktig här. År 2005 hade varens prisindex ökme den. Siden som jag. Okej, det är referensen som jag. Det var 100 i. Så hvis du ökar med den. Den ökänden ska bli borta då. Vad blir den då? 100, 355 i då. Den blir 355 i. Okej. Vi har inga andra information då. Det vill säga. Vi kan. De blodet ska inte sätta. Vi kan inte lösa den. Ser det? Kanske jag gör rör rasta för det där ser. Det blir så kaos. Okej. Okay. Här vad vi har. Vi bara har x. Den. Ingenting här. Vi har bara 100 här. Okej. Okay. Ser det? Det är många ökänt. Så. Hvis du kombinerar du två. Du får två ökänt här. En här. Det går inte. Så hvis vi kombinerar bägge två då, vad sker? Okej, hvis vi ser på, kan göra rask här då. Jag vill att det ska se. Jag ska bara se på den möjlighet som löser då. Okej, för vi vet inte den, så jag brukar inte den 1980. Jag bara brukar de två då. Så vad jag ser för att vi två, jag ser den är känd. Den är känd. Och vi vet x. Vi vet här den är som likning mellan x då. Selom de är ökänd men vi har en likning mellan varandra då. Så de kanske hjälper oss att lösa det. Okej. Okay? Den är ökänd men vi brukar samma ökänd här då. Det betyder den är lösbar. Okej. Okay? Det är som en ökänd, selom det ser ut som två ökänd, okej? Okay? Så svaret blir sedan med en gång. Hvis dere vill, vi kan göra det med en gång. Det är bara rätt proportionalitet. Okej? Okay? Det vill säga 350 i gånger x är lik som i gånger som i då. I, bye bye. Okej, okay, du får... 350x, den blir 355x, så du får på denna sidan 5x minus 13 gånger 355 kommer på sidan plus då. Okej, okay, och den slutar med 5, det betyder den är delbart med 5, ja vi ska inte fortsätta då. Man finner x. X är lösbar. Okej, okay, vi är färdiga, tack för mig. Ha det bra.